Ahí puedo. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Lyssna. Varsågod och sitt. Kvinnorna som hade kommit från Galileen tillsammans med Jesus följde med och såg graven och hur hans kropp lades där. När de hade återvänt hem gjorde de i ordning välluktande kryddor och oljor, och sabbaten tillbringade det efter lagens bud i stillhet. Men dagen efter sabbaten gick de i gryningen till graven med kryddorna som de hade gjort i ordning. De fann att stenen var bortrullad från graven, och när de gick in kunde de inte finna Herren Jesus kropp.
De visste inte vad de skulle tro. Men då stod där två män i skinande kläder framför dem. Kvinnorna blev förskräckta och sänkte blicken mot marken. Men männen sade till dem: "Varför söker ni den levande här ibland de döda? Han är inte här. Han har uppstått. Kom ihåg vad han sa till er medan han ännu var i Galileen. Att människosonen måste överlämnas i syndiga människors händer och korsfästas och uppstå på tredje dagen." Då kom de ihåg hans ord. Och när de hade återvänt från graven berättade allesammans för de elva och alla de andra. Det var Maria från Magdala och Johanna och Maria, Jakobs mor. Även de andra kvinnorna i deras sällskap talade om det för apostlarna. De tyckte att det bara var prat och trodde inte på dem. Men Petrus sprang genast bort till graven. När han lutade sig in såg han bara linnesvepningen ligga där. Och han gick därifrån full av undran över det som hade hänt. Jag meddelade er det allra viktigaste, vad jag själv hade tagit emot, att Kristus dog för våra synder enligt skrifterna, att han blev begravd, att han uppstod på tredje dagen enligt skrifterna och att han visade sig för Kefas och sedan för de 12. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder på en gång, av vilka de flesta ännu lever medan några är insomnade. Sedan visade han sig för Jakob och därefter för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig som ett ofullgånget foster. Ty jag är den ringaste av apostlarna. Jag är inte värd att kallas apostel eftersom jag har förföljt av Guds församling. Men genom Guds nåd är jag vad jag är och hans nåd mot mig har inte varit förgäves. Utan jag har arbetat mer än de allra flesta. Fast inte jag själv, utan Guds nåd som varit med mig. Välkomna till Pingstkyrkan. Välkomna till Ekumeniakyrkan också, kan jag säga. Eftersom vi är samlade här tillsammans idag. Roligt att se er alla. Vi hade plats allihopa. Det är roligt, eller hur? Och bara sån här parentes, när ni ska gå sen, så kom ihåg att fika. Det kommer att ordna sig med bord. Så ni inte springer bara utav den anledningen att ni känner att det är många. Med bord kommer det finnas till alla. Välkomna Jonas och gänget som sjunger och ljud och bild och alltihopa. Välkomna ni som serverar mig idag. Roligt att se er här. Jag tänker som en första grej bara, det här mötet tycker jag, eller den här gudstjänsten, hänger ihop med den som var i Ekumenia. Vi hade ju en fantastisk stund tillsammans på långfredagen för de ovetande. Det kan vara bra att börja om du som tittar på webben funderar på att du kanske inte är så vetande om det här med kristen tro. Då börjar du på långfredagen. I de texterna som vi läste då och så lyssnar du på Jonas idag. Ja, du ska naturligtvis lyssna på Jonas först om du sitter och tittar framför tvn. Men, eller hur? Men ni hänger med. Vi ska få lite inslag här utav någon. Karo. Då blir först. Det är ju så att det är många från Ekumeniakyrkan som brukar vara med på det här lägret, så vi tar och visar en trailer för ett läger först. Thank you.
damer och herrar, David Sundin. Ah. Wow! Tackar, tackar, tackar! Jag ska uppdamma av chefen. Och vet ni vad? Jag håller på att planera ett jättehäftigt läger. Och nu tror ni att det blir precis som förra året. Men icke, sa Micke. För nu är det jag som bestämmer. Eller jag. Chefen. Glöm inte att anmäla er i tid. En tid börjar nu. Ja, det här är lägret som kommer ske i maj, 9-11 maj. Och det gäller för barn från förskoleklass till sexan. Så ni får gärna sprida det här så får de gå in på Tibro Pingst hemsida och anmäla sig. Och vi är många ledare som är jättetaggade. Och jag vet att många barn redan är taggade för de vet sedan förut att det är ganska kul. Och vi har bra gemenskap och vi får berätta om Jesus för dem. Det var det. Alltså det här med läger verkar ju jätteroligt, men det är så långt fram. Det är så grått idag. Det är lite jobbigt att leva ibland, eller hur? Och det, jag hörde att Jesus dog i fredags också. Men jag tycker att... Nej. Är det någon som har hopp här inne? Jag vet inte. Ja. Men hör ni eller? Det spelas. Får man spela i kyrkan? Får man vara så här glad? Okej. Pierre, får man dansa i kyrkan, Pierre? Ja, Jesus lever! Oj, okej. Följ med, vi går upp. Alla barn, även små. Lite händelser framöver. Städdag på lördag. Ja! Sen är det vandring den 13/4. Man kan anmäla sig till Magdalena från Bergs kyrka till Silverfallen. Bibelkväll med Leif Karlsson den 17/4. Uppenbarelseboken. Daglig i trafik i meningen den 18/4. Karl-Olof Hultby är där. Och Elim Gospel är här för en konsert den 20/4. Välkomna på allt det här. Under sången som vi ska sjunga nu, eller blir sjungna för, vet inte riktigt. Där står i Paulus har ett kollekttal. Och han säger så här att man ska ta så mycket som möjligt. Så då gör vi det. Gud vill välsigna oss på många olika sätt. Välkomna och häng med. Swiss-numret kommer på väggen. Varsågoda. Får ni vara med oss och sjunga Oändlig nåd. Min frälsare har dött för mig. Thank you.
Thank you.
Men du. Double up. Du får jobba. Underbart. Patrik vet vad en pastor behöver. Det finns ju mycket som är bra i Tibro. Det brukar jag ofta säga. Det vet ni som känner mig över det här laget. Och, något vi inte ska förringa är att vi har en biograf i Tibro. Eller hur? En väldigt fin biograf och bra biograf. Och... jag satt på den här biografen för inte så länge sedan och tittade på en film som berörde mig djupt. Hur många av oss här inne, och kanske det hemma om du vill räcka upp handen också, har sett Filip och Fredriks film om Lars Hammar, alltså Den sista resan, hand upp. Ett gäng där borta som var på den. Ni som inte har sett den, jag tänkte att ni skulle få ett litet smakprov här nu på vad den filmen handlar om. Varsågod Elias. Om han inte gör den här resan så tror jag inte han är med oss så länge till. Det känns lite som att ni sitter och väntar på att dö. Det är inte som det var för, va? Du har bestämt dig för att gå i pension, Lasse. Jag hoppas att det väntar på mig en tredje ålder. Vi skulle ju ha det så mysigt nu när vi blir pensionärer. Och nu sitter han bara där. Du är ju deprimerad. Nej, inte nere som vi säger på skånska. När steppar du senast? När jag sa adjö till min sista klass på gymnasiet. Nu ska du steppa igen. Pappa älskar ju Frankrike. Vi åkte dit varje sommar. Happy birthday, pappa fyller 49 somrar. Och det var ju där han var som allra lyckligast. Jag tror att om du hjälper mig att ta ner honom till Frankrike och så ser vi till att han upplever allt det där han älskar, då kan han få livsgnistan tillbaka. Vi åker idag. Så ska det gå. Hjärtat börjar slå. Allting är så likt.
Folk säger kanske att man ska inte återskapa det som har varit. Varför inte då? Jag hade ju alltid sådana här. Go! Det ser ut som att du heilar nu. Ja, det är fel. Du tror också att det finns ett magiskt trollspö som kommer allt att bli som förr. Du kanske måste fatta att det inte kommer att bli så igen. Men vad är alternativet? Att åka hem? Ja, det är väl det. Ja, fan, vad är det inte mycket med? Sluta nu då. Nu, Lars, vilket äventyr. Ja, den sista resan. Det kan vara halt här. Halt är det fan. Kan vara halt här, ja. Den här filmen, den handlar egentligen om längtan. Om längtan efter att få väcka någonting som har dött till liv igen. I det här fallet en deprimerad pappa som efter pensionen liksom tappar livsgnistan. Och han är inte så lik längre. Och när jag satt där i biografen i Tibro, bara det, och ser på den här filmen, jag blev så otroligt berörd. Och det var liksom efter filmen var det som att liksom man satt där i den här biografen tillsammans helt fullsatt och kände nog allihopa att vad ska vi ta vägen med det här? För det här är livet. Att få röra vid det som är liksom själva människans essens, liv och på nytt födelse. En comeback. Och lyssna, jag tror att det i oss alla finns en helig, nedlagd längtan. Efter att få uppleva liksom hur någonting som har dött väcks till liv igen. Jag menar, det finns ju inte en enda av oss här som inte gillar våren. Som inte tackar Gud för våren. Som inte känner att fantastiska påskdagen ligger på våren. Har ni tänkt på det? Det hade varit märkligt om det hade legat där någonstans runt allhelgona. Det hade varit lite mer jobbigt på något sätt att liksom ropa. Han är sannoliken uppståndelse. Men när vi tittar på det här liksom så ser vi det uppståndelsekraft i Guds skapelse. Det som har varit dött kan väckas till liv igen. Förstår du det? Du som är död, du kan väckas till liv igen. Det är påskens budskap. Det kan också vi, sjunger nämligen Ted Gärdestad. Och jag undrar, vad var det som kvinnorna hoppades på när de gick till graven den här morgonen? Det ska vi fundera på. Helige Ande, fyll våra hjärtan med tro. Helige Ande, fyll våra hjärtan med mod att tro att uppståndelse från död är möjlig. Fyll oss med den tron, oavsett om vi sitter här i kyrkan eller är med någon annanstans. I Jesu namn. Amen. Den här berättelsen som vi har fått höra idag, som man läser runt om i världens kyrkor. Lukas evangeliets berättelse i den här kontexten. Lukas som beskriver i detalj, så noga han bara kan som den läkare han är, hur det här nu gick till den där morgonen då allting skulle förändras. Hur de där kvinnorna som hade längtat, alltså förstår ni, det är ju en dag emellan långfredag och påskdag. Då satt man inte och tryckte i sig massa godis och målade kycklingägg liksom, utan det var något annat den här påsken. Och för dem som sörjde Jesus, för dem som någonstans långt där inne hoppades att det han ändå hade sagt skulle vara sant, för dem var det en oändlighet av tid. Och vi får det porträtterat om kvinnorna. Kvinnorna som har följt honom, står det, sedan Galileen. Vilka är de? De är lärjungarna. Lärjungarna var inte bara de 12. 12 var apostlar. Och jag har mina egna teorier som inte bara är mina egna, utan många har, varför just 12 män valdes ut. Det hade varit svårt i den kontexten att låta 12 kvinnor gå ut i en värld som var så mansdominerad för att sen förkunna evangeliet så att det skulle bli liksom taget på allvar. Tyvärr var det så på den tiden. Men lärjungarna var många fler än bara män. Här är det kvinnorna som kommer fram. Som Jesus är följd med. Följd av. Som har stått vid korset och sett honom dö. Som har lidit med honom. Som har gått med honom. Och som sörjer honom. Som längtar efter att få gå till graven. De har gjort i ordning allt det där man ska göra i ordning. Med örterna och kryddorna. Det var så mycket.
Och så har de väntat en hel dag. De har liksom respekterat sabbaten, den sista dagen i veckan. De har längtat efter att få gå till graven. Och kanske längtat efter att någonstans djupt där inne få uppleva en uppståndelse, även om det egentligen inte är möjligt. Det tål att tänkas på. Att det är kvinnor som går till graven den här morgonen. Men när de kommer till graven i gryningen. Jag tänker mig att de går så tidigt det bara går. Så tidigt det bara blir lite ljust. De bara rusar ut till den där klippgraven. Som Josef från Arimatea har köpt. Det är så mycket människor som plockas in i den här berättelsen. Det är ju märkligt bara det. Han har ordnat en grav som är liksom, den är bara för Jesus. Så det finns ingen annan där inne. Det finns ingen annan kropp där inne. Utan de går till den graven som är tänkt att vara för Jesus. Men när de kommer till graven så är liksom stenen, den enorma stenen borta. Och de hinner säkert tänka 1000 tankar när de går in. Och leta liksom, vart är jag någonstans? För det är ju någonting med oss att vi vill ju komma nära den som vi längtar efter att få ändå ta på, känna på, se, även om den är död. Så mycket relation till Jesus. Och nu finns han ingenstans. Och helt plötsligt så, bara, så är det några andra som är där. 2 män, skinande kläder. Så beskriver Lukas det. Vilken uppståndelse det blir. Och än mer. När de får höra orden i Lukas 24, vers 5. Lyssna. Varför söker ni den levande här ibland de döda? Och varför gör just vi detta så ofta? Har ni tänkt på det? Vi söker efter liv i det som är dött. När min mormor hade dött, det var första gången jag på riktigt kom nära döden strax efter jul. Jag åkte hem. Hon var död. Och mamma frågade, vill du följa med liksom, och se mormor på bårhuset? Se hennes kropp. Då tänkte jag, men jag kanske ångrar om inte jag gör det. Så jag ska följa med och göra det. Så vi åker till sjukhuset. Och vi går in i en slags andaktsmäktig kyrksal nästan. En liten sån. Och där inne på den här britsen ligger någonting som liknar min mormor. För det är inte hon. Alltså det är inte hon som ligger där. Och jag vet inte om jag hade förväntat mig att jag skulle få se mormor igen. Jag hade nog hoppats det att när jag kommer dit. Då kanske jag känner något av liv. Men det var ett skal. Av en människa som jag kände igen. Men som inte längre var min mormor. Jag tror jag hoppades på liv där bland de döda. Men det fanns det inte. Berättelsen om oss människor är en ständigt upprepande berättelse. Där vi söker liv i det som är dött. Alltså vi gör det här om och om och om igen. Vi hoppas på en ny semesterresa. Vi hoppas på en ny husbil. Vi byter bil. Vi byter mat, vi köper mer mat, vi köper finare kläder, vi byter badkar. Kom igen nu, någonstans i det döda ska det väl ändå kunna finnas liv. Vi renoverar köket, vi renoverar badrummet, vi bygger större garage så vi får plats med alla våra nya prylar. Vi bygger en uteplats till och en till och en till och sen en pergola som krona på verket. Och då, jag menar nu, men nej. Alltså det som är dött. Det väcker oss inte till liv på det sätt som vi längtar efter. Skavet finns kvar. Det som är dött kan aldrig ge mening på djupet. Eftersmaken är ju alltid densamma. Det är lite som när man liksom var barn och man längtade till julafton. Och så öppnar man paket på paket på paket. Och det var så roligt liksom tills det var över. Och så kom tomheten. Och så börjar man räkna ner till födelsedagen eller nästa julafton. Jag talar inte till dig, jag talar till mig själv. Jag vet hur den där erfarenheten är. Jag har också bytt bil, bytt kök. Jag drömmer om en pergola. Alltså jag måste erkänna det. Fast jag vet någonstans att liksom när jag får den här så är det liksom... Det är dött.
Det räcker inte. Det är inte skillnad på djupet. Det kanske blir levande för en liten, liten stund för oss. Och då glammar vi upp liksom och wow. Men sen dör det. Känner du igen det? För det är så det är för oss. Vi längtar efter att det som skulle kunna få vara liksom. Fast det är bara dött. Men med vår Gud, hörni. Med vår Gud är det annorlunda. Vår Gud söker upp död för att väcka till liv. Vår Gud går till det som verkar vara dött. Det som är i dödens skuggor och väcker det till liv. Varenda vår får vi se det. Och i Bibeln får vi massor av exempel på en Gud som gör det omöjliga möjligt. Hesekiels 37 kapitel. Så talar profeten till oss på följande sätt. Vers 37. Kapitel 37, vers 1. Herrens hand rörde vid mig. Och med sin ande förde han mig bort och satte mig ner i dalen. Den var full av benknotor. Han ledde mig runt och jag såg dem ligga överallt i dalen, helt förtorkade. Han frågade mig, människa, kan dessa ben få liv igen? Jag svarade, Herre min Gud, det vet bara du. Han sa, profetera och säg till dessa ben, förtorkade ben, hör Herrens ord. Så säger Herren. Jag ska fylla er med ande och ge er liv. Jag ska fästa senor på er, bädda in er i kött och dra hud över er. Jag ska fylla er med ande och ge er liv. Då ska ni inse att jag är Herren. I de döda benens dal söker Herren upp det som verkar vara dött och väcker det till liv igen. Så kanske att kvinnorna inte borde varit helt förundrade när de kom. De hade hört den texten. Och de hade fått så många berättelser om en Gud som väcker död till liv. Bibeln är full av de här berättelserna. Har du tänkt på det? Vi får en fantastisk berättelse om en 80-årig flykting som rör sig liksom ute i dalen och vallar får. Han har gjort bort sig totalt. Han hade alla förutsättningar. Han växte upp på det bästa stället i Egypten. Som den adoptivson han var. Men med förutsättningen att liksom klättra högst upp. Men en dag fylls hans liv och hans hjärta av helig vrede. När han ser en landsman bli ihjälslagen. Eller misshandlad. Och han blir så full av vrede själv. Att han går till handlingarna och tar livet av den här soldaten. Det är Mose vi pratar om. Och när han fylls av skammen så blir han liksom helt förstörd. Och han tänker nog som många av oss gör. Nu är livet slut. Nu är det över. Vem har inte tänkt så någon gång? Kanske du här idag som saknar en anhörig som precis har försvunnit. Nu är livet slut. Jag satt med morfar i köket efter mormors död. Jag hade sett hennes skal. Och jag förstod att hon kommer inte tillbaka. Så frågade han morfar, vad ska du göra nu? Jag har inget val, Jonas sa han, än att börja ett nytt liv. Eller så slutar jag leva. Ja, Mose slutar leva, han går iväg. Han är landsförvisad. Han tänker att han är bortglömd, borta. Att Gud inte har någon som helst användning för en sån som han. Men vad gör Gud? Han söker upp i en 80-åring ute i dalen och säger, kom med Mose. Och för att Mose riktigt ska förstå att det är Gud så talar han till honom i en brinnande buske. Ta dig dina skor, du står på helig mark. Det kan inte vara någon annan Gud. Vad vill du? Det är det jag vill ha. Det är det jag vill upprätta. Det är dig jag vill anförtro uppdraget att gå, leda folket. Men jag har ju inte, jag kanske inte fick fram orden ens Mose. För han var ingen talare. Han kände sig som en usel människa. Gud söker upp det som är dött.
och väcker det till liv igen. Och tänkte jag att den här brorsan som blir kastad liksom i en brunn, såld som slav, han kommer till Egypten. Han är inte värd någonting. Han blir satt till slut längst ner i fängelsehålan. Han är i mörkrets mörker. Tills vem då kallar honom upp? Tills Gud kallar honom upp för ett särskilt uppdrag. Och Josef får tyda drömmar för den högste i landet. Och Josef förstår kanske själv någonstans. Jag var död, men han väckte mig till liv igen. Det är Bibelns berättelse om och om och om och om igen. Och när Jesus kommer, då är han likadan. Han går ut till gravplatserna. Han går ut till kyrkogården där de som är döda och de som uppfattas döda i samhället finns. Där finns en man som heter Legion. Det betyder vi är många. Han är splittrad. Jag skulle säga att han är psykiskt sjuk. Han är kanske schizofren. Han har många röster inom sig. Han är inte okej. Han får inte vara i samhället. Han är inte som alla andra. Han är förvisad till de dödas land. Dit går Jesus. Varför det? Det är för att han tror att den som är död kan väckas till liv igen. Och så möter han honom där han är. Och i den blicken blir han befriad. Du vet, det här är inte en predikan som handlar om någon annan. Den här predikan handlar om dig och ditt liv. Och du som är med oss på webbsändningen och tänker, ja, Gud söker. Söker, han sveper över hela jorden, står det i Gamla testamentet. Sveper överallt. Han rör sig i de dalarna dit ingen vill gå. Där är vår Gud. Och som om inte det vore nog, så har de här kvinnorna fått se med egna ögon, några av dem, hur Jesus gjort bokstavligen det här. Han har gått till en begravning. Han har kommit för sent, tänker de. Det är för sent för Jesus. Men du vet ju en sak, det är aldrig för sent för Jesus. Aldrig. De tror att det är för sent. Och de säger, hade du bara varit här lite tidigare, då hade våran bror inte behövt dö. Och de är upprörda, de är upprivna, de är uppgivna. Men Jesus, han tittar mot graven och så ropar han, Lazarus, kom ut. Så kommer den döde ut. Han får liv igen. Han är som en död benknota som har fått liv igen. Precis som Hesekiel sa skulle hända. Och så händer det. Gud väcker det döda till liv. Och tänk att det händer efter Jesu liv också. När han inte längre är bland dem. Så får vi en berättelse som är helt ofantlig. Det kanske är en av de mest hänsynslösa livsupptäckterna har getts till en människa som heter Saul eller Saulus. Som är påläggskalven inom judendomen. Som kan mer än alla andra. Som kan skrifterna bättre än alla andra. Som tror sig vara för mer än alla andra där i Israel. Han brinner av mordlystnad. För han tror inte att Jesus Kristus är uppstånden. Han tror det är fejk. Och han tänker säkert också att mitt liv, min karriär hotas av de här illlärorna här nu. Och när en man som heter Stefanos, som har talat så ljust och vist och varmt, när de inte längre orkar med hans tal, så står det att Saul är med och ser på när Stefanos stenas till döds. Finns det något värre än att vara den som står och tittar på? Alltså, förstår du? Han står bokstavligen och ser på en avrättning av en människa som uttrycker kärlek. För att han tror att Messias har kommit. Och där står Saul och ser det här. Och när Stefanos drar sitt sista andetag. Och han är död. Då tror jag att Saul fylls av en sån oändlig ånger. Djupa sett. Ett sånt ohyggligt mörker. Han har stått där. Han har sett det. Han har inte gjort någonting. Så går han vidare och så försöker han liksom, försöker trycka undan det här genom att ha ännu mer mordlystnad i blicken. Han går på vägen. Men på vägen
Får han en knackning. Saul. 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 Varför förföljer du mig? Han slås till marken. Det räcker inte med en knackning. Saul slås till marken. Han blir blind när han får möta Jesus Kristus. Saul blir blind. Saul som är liksom, han är i mörk. Alltså om vi skulle välja någon som skulle bli liksom nyckelperson för evangeliet, vem skulle vi välja då? Vi skulle inte välja han som står bredvid och tittar på den första avrättningen av en kille som uttrycker kärlek till Jesus. Vi skulle aldrig välja honom. Vi skulle antagligen välja någon mild och mjuk och god person som kunde tala lite grann och vara lite varm och mjuk. Så Gud väljer annorlunda. Han går till det som är dött för att väcka det till liv. Han ser vem Saul är. Efter sin mörkaste stund i livet i dödsskuggans dal så säger Jesus, ändå är det dig jag väljer. Jag väljer dig. Och så byter han namn. Och efter år av processande så blir Saul Paulus som får vara med och förkunna evangeliet ut i den här världen. Vår Gud söker efter det som har gått in i mörkrets dal och blivit dött för att väcka det till liv igen. Och vet du vad? Han gör det än idag. I den här tidningen som ni kan få med er hem finns en helt fantastisk berättelse om den här killen som är på bilden. Med Mansour som har kommit till Sverige från Iran. Han berättar hur han kommer till Sverige för att han flyr från sitt liv. Kommer hit, känner ingen här. Hamnar av någon anledning via någon bekant i en lägenhet eller liknande som ägs av en kyrka. Men han får inte vara i kyrkan dagtid för det är andra saker där. Så mellan klockan 7 och klockan 22 så driver han bara runt på stan. Har ingenstans att vara. Har inga pengar, inga vänner, ingenting. Och liksom på telefon har han kontakt med sina föräldrar och familj i Iran. Och liksom då, hans liv är så sönder. Han har dödsångest. Och när han kommer hem den här dagen ifrån den här promenaden så känner han mitt liv är inte värt att leva. Så han lägger fram 26 stycken piller. Han ska ta sitt liv. Han skriver ett sms, ett förgjort sms som ska komma till hans mamma klockan 8 dagen efter på morgonen. Där han berättar om vad han har gjort och varför. Så förbereder han sig på. Han är, hörni, i dödsskuggans dal. Han förbereder sig på död. Och precis när det ska ske knackar det på dörren till kyrkan. Och han är den enda som är där så han öppnar upp. Och då är det några bönevänner som är där som ska in i kyrksalen och be för någon som har blivit sjuk i covid. Han öppnar upp dem. De frågar, vill du vara med? Nej, jag vet inte om jag tror på det där. Men han sitter en bit ifrån och lyssnar och hör när de ber. Och så somnar han i frid. Och när han vaknar upp så vaknar han till ett nytt liv. Och han känner direkt, jag vill inte ha några piller. Jag vill inte, jag ska leva. 2 dagar senare får han ett samtal. En annan person hör av sig. Och han hamnar i Stockholm. I centrumkyrkan i Sundbyberg så småningom. Och så förstår han liksom att Gud har ju sökt, är du med? Han har sökt efter mig som var död för att väcka mig till liv igen. Och där döper han sig vintern 2022 till ett nytt liv med Jesus Kristus. I ljudtekniker eller webbtekniker på något sätt i kyrkan och finns med. Han lever och han säger så här. Idag är jag så tacksam för mitt liv. Det är aldrig för sent för Gud att gripa in. Jag tänker ofta på människorna som kom och knackade på den där kvällen. Jag tackar Gud för dem. De var änglar. Hade de inte kommit hade jag inte levt idag. Men Gud beskyddade mig. Inte en enda på den här jorden är för långt bort. För att inte Gud ska kunna nå honom med sin nåd och sin sanning. Tog jag med morgonrådmannens vingar. Gjorde mig en boning längst ut i havet. Skulle också där du nå mig, skriver psalmisten. Helt avslutningsvis. Finns en otroligt fin scen i filmen. Den sista resan. Om Lars Hammar och hans son Filip. De är nere i Frankrike. Och Filip har försökt hela den här resan att liksom väcka till liv det som är dött i hans pappa.
Och någonstans har det hänt, liksom glimtar av det här. Men så håller det på att sluta liksom totalt bara i mörker. Därför att och Filip inser liksom att pappa kommer ju aldrig bli den han var när vi var små. Och så riggar han en plats den här sista kvällen. På stranden med en stor skärm. Pappa Lars får sätta sig bredvid sonen. Och så får man se den här stora filmduken. Och den här läraren Lars sitter där. Och så tänds hans liv igen. Med gamla elever. Från den tiden han var deras lärare. Berättar om vad Lars har fått betyda för honom. Och för dem. Och en gubbe som han träffar liksom på väg in till systemet. Som sitter på parkbänken. Hälsar Lars på och säger tjena Åke. Och så går han in och så går han ut. Och sen kommer Åke och ropar till Lars. Och så säger han. Du minns mitt namn Hammar. Precis så. Och när Lars får se de här filmerna och de här berättelserna. Då väcks han till liv igen. För en liten stund. För en stund är mörkret besegrat. Genom meningsfullheten. Som människors uppmuntran skapar. Men. Det är inte bestående. Det är inte bestående. Det räcker inte. Vad är det då djupa sätt som Jesu uppståndelse möjliggör för oss människor? Jesu uppståndelse möjliggör en meningsfullhet som sträcker sig in i evighet. Jesus säger, jag är uppståndelsen. Jag är livet. Den som tror på mig ska aldrig någonsin dö. Utan Jesus blir livet meningslöst i slutändan. Men med Jesus får aldrig, aldrig, aldrig döden sista ordet. Så svänger jag in på kyrkogården i Frykerud. Och så går jag grusgången fram. Jag går på kyrkogården. Fram till min mormors grav. Och så läser jag på den. Här vilar Margit Lund till uppståndelsens morgon. Och då är det som att jag hör orden ifrån ängeln. Den där första påskdagsmorgonen i Jerusalem. Som säger, varför söker du den levande här ibland de döda? Och så inser jag Guds löfte. Vi ska ses igen mormor. Tack Jesus för det. Tack Jesus för att du är den som väcker döda till liv. Som söker efter det. Som verkar vara förlorat. Och väcker det till liv igen. Och tack Jesus för att du talar. Hopp in i den människa här. Som kanske gett upp sitt eget liv. Som kanske tänker. Jag är så långt ifrån livet. Jag är död. Ja, du kan väcka honom till liv igen. Du kanske tänker. Ja, men jag har en syster, hon är så långt bort från livet. Hon är död. Du kan väcka henne Jesus till liv igen. Jag tänker på någon som vi bara önskar liksom skulle få uppleva ett nytt liv. Herre, bara kom med tro in i våra liv just nu. Genom din helige ande så att vi får våga dela. Både till de ovetande och till de vetande som har gått förlorade i mörkret i det som så lätt blir en längtan efter det som ska vara levande men som är så dött här. Där i de dalarna rör du dig. Där kastar du ut ditt lasso av nåd. Och säger kom. Jag kan väcka dig till liv igen. Tack Jesus för att du har gjort allt. Allt. Därför får vi prisa och lova och ära ditt underbara namn den här söndagen. I Jesu namn. Jag har hört
till slut jag himlen nå. Kristus torkar varje tår, hela evigheten lång. Vill jag tacka med min sång. Jesus har gjort allt, priset är betalt. Han lossat mig från syndens band, han gjort mig vit som snö. Jesus har gjort allt, priset är betalt. Han lossat mig från syndens band, han gjort mig vit som snö. Han gjort mig vit som snö. Tackar er för, som har sett på den här gudstjänsten via webben, som kommer att se längre fram kanske gudstjänsten via webben. Tack för att ni har varit med. Välkomna tillbaka både till Ekumeniakyrkans webb och Pingstkyrkans webb. Välkommen också fysiskt. Gud välsigne er alla.